Vad betyder childhood och childhood-dagen för drottningen? Ja, childhood gör ju ett väldigt viktigt arbete, det måste jag säga. Vi är nu i 16:e år och vi har haft över 600 projekt, alltså många fler, och 100 i år också. Och då är det inte bara i Sverige, men det är också i andra länder som, ska vi säga, i Sydamerika och i USA även också. Och i Asien och i Europa, så där som childhood behöver vår, alltså barnen behöver vår hjälp, då gör vi det. Är det någon fråga som childhood arbetar med just nu som drottning Silvia brinner extra för? Ja. Vi har ju, jag har ju sett ett modell på Island som heter Barnahus. Och det har jag tagit med till Sverige, och det är alltså, det är fantastiskt. Då har man alla instanserna som tar hand om ett barn som har blivit utsatt för våld på ett enda plats, alltså i ett hus. Så barnen slipper att gå till olika ställen och träffa olika människor och olika grupper och behöva berätta kanske 15-17 gånger samma sak. Så här har man samlat det på en plats, ett plats. Och i, på Island har man psykologer, i Sverige har man utbildade poliser som hjälper barn. Och har en domare till exempel en fråga, så kan han fråga, ställa frågan till den här viktiga personen som är länken till ett utsatt barn. Så barnen träffar bara en person. Och det finns nu i Sverige 30 stycken ungefär, alltså i Malmö och Göteborg, alltså i många, många olika städer. Och det är någonting som jag skulle gärna vilja ta det till Tyskland också. Så det finns inte där. Och jag tycker det är viktigt att det finns i alla länder. I Brasilien finns nu över 30 stycken också. Så vi tar ett steg i taget, vi gör det försiktigt, vi har kontakt med de människorna på ställen så att det verkligen blir bra. Och det är morsdag idag också. Hur har drottning Silvia blivit uppvaktad? Ja, det blev väldigt trevligt, det måste jag säga. Nu är, jag tror inte det finns mormorsdag, det finns kanske inte. Men det kanske blir. Kanske lite samma sak. Ja, ja, det är verkligen, det är underbart. Det är en viktig dag. Och jag hoppas och önskar alla mammorna naturligtvis allt lycka i världen. Men även de små barnbarnen uppvaktade drottningen? Ja, de var lite trött efter en sån stor dag som igår. Men jag har haft kontakt med föräldrarna, så det går bra. Kan du berätta något om hur barnen har firat dig idag? Ja, det är klart, det är lite väl personligt. Någon som var bortrest ringde och andra skickade en hälsning. Och vi var ju så mycket engagerade själva, men de har alla tänkt på att gratulera sin mamma, så det var trevligt.